Hej, välkomna till Bigfoot version 4. Jag gillar hur det går, du går så högt på välkommen till, så det bara klippade ut på Discord. Det bara försvann när du gick upp till den nivån alltså. Nice. Ja, det är bra, det är rutin. Precis. Så just det, ja, version 4 har kommit ut av Bigfoot. Innan var det version 3. Just det. Så, kanske inte en konstiga lobbys den gången då. Nej, vi får passa. Create lobby. Lobby name. Vad är en lobby? Joe. Det är okej, det gillar jag. Password mama. Det finns en häst som heter Dime är en bajs. Okej. Okay. Vad ska det ens betyda? Jag vet inte. Oj, det är oj, det är många här som är svenska. Jaha, intressant. Lite... Lol, här var det någon som var finsk. Okej. Okay. Ja, vi kör ju team versus AI då. Yep. Ja, Redwood Park, det låter bra. Och password. Ja, det är Joe och sen mamma. Okej. Hey Joe och sen mamma. Okej. Okay. Connect. Det kommer säkert komma in någon. Bara gissa på det. Okej, okay, ja, är du Rick det. Eller? Jag är Rick, precis. Men vi klipper lite grann bara. Okej, jag är Rick. Vem är du? Ja, jag funderar på William eller Thomas här. Alltså. De har ju lite stats också. Du har ju plus 10 firearms alltså, damage. Alltså du måste vara William. Ja, han är typ bättre. Han har typ bättre. Det är literally du. På Reddit nu. College student. Ja, vänta. Revolves programming and computer games. Det är Lukas 100%. Så, begin. Making the first great game about hunting Bigfoot. Trevligt. He wants to make the most realistic Bigfoot game ever. Wow. Så, alltså det är literally du. De har lagt in det i spelet. Ja, de såg min prestanda. När jag spelade den här första gången och sen så... A week ago, tragedy struck in Redwood. The bodies of 4 people were found. A middle-aged woman and 3 college students, mutilated by some creature. The incident has been ruled as an accident, but evidence has been collected that may just lead to a new explanation of what happened. It's time for a new investigation to take place. Aldrians famed engelska. Yeah. Skrev ett stort video, jag hörde typ 3 felord som du... Ja, kom då. Kommer du ihåg något? Det var kul. Det var typ det enda roliga med videon. Det var typ... Nej, jag får visa det senare. Ja, för... Vad är det här? Vad ser jag skit? Hallå? Jag ser någon... Aha, det... Tjena Rick and Morty. Rick. Hey, det är ju Rick and Morty här. Ja. Yeah. Jag ska ta allt för det här. Press E to give items. Nej, tänker jag inte. Traps. Det är grejer. Search. Ja, empty. Dator. Blue screen. Och tablet. Med det här godstad. Var en kamera ju. Mhm. Här känns det här typ weird. Vad har man för... tablet, okej. Okay. Oj, förlåt. Jag råkade nog ta allting. Ja, men du kan ge mig grejer med E. Vänta, med vilken knapp sa du? E. Nej, jag måste ha tagit bort den knappen från min... Yikes. Vi går väl och utforskar då. Vänta, vad är det här? Vad var det jag kunde... Jaha, search. Ah, empty. Har du tagit allt här? Wow, vem skjuter mig? Vad är det? Okay. Jag har ju ingenting. Och du har ju sån till mig, vad hittar du den? Någonstans, jag vet inte. Vadå någonstans? Vad snackar du om ens? Du har en pistol! Kom nu. Slösa inte din ammo. Kom nu, vi ska gå hit. Ja, vi har inte ens lootat allt. Eller? Kom nu. Vi borde nog gå tillbaka där. Dit snart. Alltså, det finns hur mycket ammo som helst. Kom. Du har ingen ammo ens. Jag har 20 ammo. Jag har mycket mer, kan jag säga. Men jag tradar ammo mot gun. Vilket gun vill du ha? Vilken som helst. Ja, du får rifle för du är Rick. Du känns som Rickig snubbe. Ja. Give. Okej, okay, du fick denna. Det finns ammo. Här har du lite ammo. Tackar. Hur kallar man sånt? Här har du en sån.
Och sen har du två traps här. Hur kollar man? Och så har du... Här har du tre kameror. Mm. Okej, nu kör vi. Rifle. Jag har knife till mig. Oj, oj, oj. Kom nu. Big ja. Foot shitter. Big shitter. Är mappen lite mindre eller? I don't know. Nej, kanske inte. Har vi kameror? Men den ser bättre ut. Ja, jag gav dig tre. Ja. Du får ta kul då. Vänta, har man unlimited stamina i det här spelet? Oh my god. Vänta, har man det? Hey. Adrian, you know what time it is. Testa. Har de fixat? Nej, det har de inte. Bara... De har inte fixat det. De har inte fixat det. Det här är den bästa uppdateringen någonsin. Ja, faktiskt. Oh my god, de har inte fixat det. Typ grafiken. Ja, men de sa ju att de hade gjort nya mocap. Det har de säkert inte gjort. De käpar 100% alltså. Ja, de okej. Okay, om man kan simma snabbare. De käpar. Jag vet inte. Oh my god. Kan man dyka eller? Om man kan kolla neråt. Nej, verkligen så kolla ner och dränker själv. På det sättet. Okej. Okay, har man anledning med bilen? Kan man inte köra bilen? Oh. Ah, shit. Men det är mycket loot här. Det här var det stället jag gick till innan jag typ allt F4, nej? För att spara. Camp bara content så där. Är det en wrench här? Gå till ditt eget hus. Har jag ett eget hus? Ja, här har du en pistol om du behöver. Jag behöver en pistol. Oh shit, man kan volta så den här. Oh my god, volt över. Nej, alltså volt med A. Va? Vet du vad det är? Tryck på space jämt den här... Oh my god. Kan man inte gamea här eller? Nej, det finns en gitarr. Mhm. Har vi den här? Ammo. Hej, ammo. Volta nu. Hur gör en volt? Kolla. Oh! Parkour! Skills. Vänta, är det där parkour? Parkour. Hur? Oh. Parkour. Varför finns det parkour i Bigfoot? Jag vet inte. Man kan väl inte hoppa upp och bigna den än eller? Nej, jag tror inte. Skitspel. Kör Breath Wild. Alltså det är typ bättre än Breath Wild. Camphouse 3. Jag tror det var Bigfoot först. Ja. Du har inget flergun än va? Alltså du, jag vet inte vad jag har alltså. Jag testar alla knappar. Nej, jag har nog inget sånt. Hohoho, du kan inte gissa vad jag... Oh my god. Vad hittar du? Vad var det jag hade? Du hörde nog en varg, troligtvis. Det hoppas jag att jag gjorde alla. Ser du vad jag hittade? Shotgun. Oh, shotgun. Kan vi sticka in här? För jag vill inte dö av fucking Bigfoot. Nej, man vill ju inte det. Varför är jag typ rädd? Oh my god, jag hör något. Vad hör du? Eller kanske bara är dina fotsteg. Ja, troligtvis. Jag måste typ höja detta, annars kommer inte jag kunna göra det. Oh. Oh my god! Whoa! Oh my god! Spring. In i huset. Vad händer? In i huset. Flashlight på, så. Ja, vi har fönster. Vad händer? Varför är jag rädd? Okej, det här är typ actually... läskigt. Nej! Har vi night vision? Jag kollar ut här. Jag har en night vision. Hur använder man den? Jag ska kolla, man kan bara, alltså man ser typ ingenting. Mer än vad man brukar. Alltså kolla Q. Q? Det är ju lite action wheel. Ja, trycker wheel. Man på den bara då eller vad? Jag vet inte. Jag tror inte jag har någon night vision. Ja. Nej. Nej, jag ser ingenting här ute. Okej, det här är läskigt alltså. Varför kör vi det här? Borde vi gå ut? Ja, vi går ut. Let's go. Nej, vänta, det finns ju lampa här. Vad fan var det inte lampan? Aha. Oh shit, vi har inte lutat klart här ändå. Walking in the forest at 3 a.m. Ja, vi kanske vi kan hitta någon 3 a.m. water kanske. Det är tur. Vad är det? Vad är ni? Har du inte hört den memen som vi har? Nej. Det är 3 om du dricker vatten vid 3 a.m. så smakar det godare. Ta så här. Jaha, men det vet jag, men det är bara för att det är mycket järn eller någonting. Ja, säker du om det är för att du är törstig? Ja, kanske. Det är mer igen. Hej, här var något. Vad hittade du? Ja, det tog du. Jag var ett first aid kit. Ja, jag har också ett sånt.
Har jag tänt ett ljus. Wow. Oj. Jag ska skjuta ljuset. Och låt det brinna. Tänd ett... Oh my god. Oh my god. Oh my god, vad är det där? Jag vet inte vad det är, men... Ja, vad är det för något? Come on then. Come on then. Hej, sorry. Jag tror jag ser ingenting. Oh my god, jag ser han. Han är där borta. Han är där borta. Oh my god, han är jättedålig i animationen. Oh my god. Ja, skjut han. Vad gör vi? Spring. Spring. Oh my god, han har en påle. Han kommer kasta den på oss. Spring. Oh my god, aj. Gå in i hus. Oh my god, jag sköt en flögen. Okej, okay, stack han då? Wow, han är här. Oh my god. Aj, han har skit mycket. Dör du eller? Ja, gå in i ett hus och spring. Han är här! Han är här inne! Vad händer? Oh my god! Spring. Vad ska jag springa? Jag är i ett hus! Jag ska springa med ner. Om jag gäller stängda dörren. Lever jag? Låt mig komma in! Släpp in mig! Det var du som stängde dörren. Jag tror han stack. Det känns inte som att vi kommer kunna exploita den här ungen alltså. Åh, nej, det kommer vi verkligen inte. Oh my god. Nu har han stuckit i lång. Sa de på riktigt att han hade en new AI? För det kändes inte så. Nej, det gjorde det inte. Okej, så kastade han den här på dig? Oh my god, han är ju för fan här. Ser han? Nej, men jag hör han. Jag ska kolla med night vision camera, det funkar innan. Ja. Är det han? Kom in hit, Selva. Eller kom bort hit. Jag är här inne. Tror du jag vågar alltså, gå ut? Det här känns mycket svårare. Han regenerat. Han är inte här, Selva. Han är inte här. Han har regenerat. Nej. Nej, där har han inte. Du kan bara inte se en del av... Eller gör han? Jag vet inte. Nej, det står där. Eller bara, det står inte, men alltså det... Ja, nej, det... Nej. Det händer inget, man... Då vet du. Det hade varit alldeles för OP. Ja. Okej, behöver du typ... jag behöver komma in i huset här. Nej, jag tror jag har en massa sånt. Nu har jag två. Jag tar ett first aid. Hur använder man dem? Du har... Vad heter det? Right-clicker. När du håller den i handen. Hur freak håller jag den i handen? Du trycker på H. Vad för något? Alltså du H. Du verkar som en riktig noob på den här. Vadå H? Jag trycker H. Ja, du ingen eller? Jo, jag har två. Men tryck på Q då och ta upp den och så borde du få ha den i handen. Jag kan inte. Oh no. Controls. Oh shit, det är volt. Oh my god, såg du det? Vad gör du? Kolla här. Ja. Woho! Det gör det. Tryck på space. Vill se det. Oh, what? Vänta, så. Va? Oh my god, nej, det... Vänta, det såg ut som det... För mig, nej, det såg ut som en volt. Huh. Men för dig ser det ut som jag bara hoppar ut ur fönstret. Såg det inte ut som en... Nu såg alltså, det vanligt ut. Volt, så jag vet inte. What the freak? Okej. Okay. Ska vi typ ut och gå någonstans nu? Möjligtvis. Mm. Jag sätter upp en kamera här då. Heel H då. Har du fixat dina så här grejer? Vad menar du? Alltså dina controls. Alltså... Jag har inte gjort något sånt. Jag har bara gjort som det brukar vara, antar jag. Och nu oh my god, vad är det här? Är det en kropp, bro? Så. John Cole, dead body, what? Okay, Petrie, it looks like there isn't much left. I went deep into the forest. Please don't look for me. I need time alone. Thank you. I love you all. Tell my family. Okay. Okay. Inte barnvänligt. Oh shit, kolla på han. Han ser cool ut. Ah, ja. Du märkte precis nyss att det var en död kropp här. Ja. Okej, okay, men nu är det lugnt. Nu är det inte. Oh my god, vad var det där? Oh shit, det var inte spring, lugnt. Spring. Det var inte lugnt. Vänta, jag kollar med night vision camera. Jag sätter ut en trap. Hittar jag, ser jag honom så tar vi honom. Mm. Och med det menar jag att vi springer in och gömmer oss. Vi springer åt andra hållet bara. Alltså det känns som att kontrollen är ju fel. Alltså. Item wheel ska ju vara... Allt det vart det. Vad har du satt på item wheel? Q. Q? Ja,
Har inte du den på Q? Jag hade något annat på Q. Ja, den där, ja, just det. Men det fanns inga branches eller någonting längre. Nej, det är nog bara... Eller nej, så. Jag sprang lite djupare in i The Forest, så att säga. Holy. Oj, så. Shit, det är ett stort träd här. Finns det inga branches alls, menar du? Nej, det verkar inte sådär. Nej. Jag tror att det är en trap. Oh my god. Nej, det såg ut som att det var en branch på det här nu. Jag har putt meat här. Hoppas att det är jag. Jag spelade ju actually läskigt. Och det var en trap, den ska inte gå in i. Nej. Den var lite hidden typ. Vi borde sätta kameror där vi sätter traps. Ja, det tror jag. Jag satte ut en kamera ganska nära, men... Ja, men det, man ser ingenting. Mycket det, man ser inte så långt. Just det, jag har ju en... jag vet inte om... Tog jag med den? Jag tror jag tar med. Ja, en drone. Vad har det? Jag har en drone. Vänta, hur kom du upp dit? Nej, jag bara gick på det där trädet. Radio tower, okej. Frågan är om så här, liksom, fall damage är skit. Nej. Ja, jag vet inte. Det kommer troligtvis. Vill du testa? Nej, jag vill inte testa. Wow, vad är det här? En night vision camera. Ja, den tar jag. Då behöver jag. Där borta. Är det den här? Nej, här. Ja. Den tar jag. Dator? Nu hoppar vi här ner. Vart gick du? Dit. Jag hoppar ner. Oh my god. Och jag ser han. Jag ser han. Där nere. Jag tror han kom upp för oss. Åh nej. Jag såg honom där nere. Ja, han är på väg upp. Oh my god, spring mot ett hus. Spring mot ett hus. Vet du hur långt ifrån husen är, eller? Oh my god, var är vi någonstans? Okej, bara spring åt andra hållet. Spring åt andra hållet, bara. Oh my god, han kommer döda oss. Är han här? Nej, det var du. Vi är så döda. Oh my god, hur kommer han ens ner här? Vi får hoppa ner. Aj, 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 okej. Vi får bara ta det. Okej, okay, vi får typ inte droppa mycket. Nej. Jag healar en och... Oh my god, vad händer? Aj. Jag hör något. Men vad är det jag hör? Det låter väldigt högt. En helikopter. Det låter som den är. Ja. Inte riktigt. Men det kanske var. Jag ser någonting. Något hus eller något. Var? Bort fram. Här bort någonstans. Eller det var alltså, det är sjukt att vi såg Bigfoot. Ja. Och han bara sprang förbi. En old hunting tower. Ah, nice. Ta grejen nu, jag sticker åt andra hållet. Okej, flare gun, bullet, ammo, lantern. Ja. Där får jag förlättra dig. Okej, här har vi en skylt, det är bra. Old hunting tower, Redwood Creek har vi varit där. Kan man se på kartan vad ställena heter? Grant Grove Village, Trailer, Old Hunting Tower och Radio Tower. Så Radio Tower, vi har fyra olika ställen att gå till. Ska vi dela upp oss? Alltså nej, då du spelar inte in. Så. Nej, true. Ska vi gå till Redwood Creek först då? Ja. Okej, okay, rakt hitåt. Ja, det är här. Så. Ja, det är jag. Jo, precis. Oh my god. Hörde du det? Oh shit, det var stenar eller någonting. Ja. Dookie, lost man, någonting. Ska vi testa att köra typ dig eller mig som Bigfoot en gång sen? Ja. Ett av avsnitten eller någonting. Kanske det. Det hade varit kul. Okej, okay, allt där var tomt typ. Oh, där var en ammo som inte jag behöver. Ja. Jag ger det till dig sen. Ja, hey. Jag har ganska mycket. Tror du man kan exploita Bigfoot här? Om man står här typ. Och så skjuter man. Tror du det? Alltså, okej, okay, hoppas. Har du ytan till? Vad är lapparna? En teabagger. Ah shit. Oh, det är en telefon. Hey John, you need help. Hey John, need your help. Hey bro, what happened? Monica, whoa, did you guys break up? No, lol, she wants to go to the forest for a couple of months. Lol, not surprised. It's way more likely than a breakup. Your girl is super outdoorsy. Wanna come with us? I guess I can, so I got you. Really? Thanks, bro.
Thanks for thank my boring job, you asshole. Oh my god, vad händer? Vad händer? Hörde du det? Jag hörde massa grejer. Ja, det här är skit. Vad ska vi göra? Jag tycker vi går tillbaka till skylten, fast det är lite så här risky känns som. Jag tycker vi kan, ser du, kolla vart jag går. Det finns ju en väg som bara går ut mot ingenstans. Ja, jag ser ett hus där borta. Har du inte på din render distance eller? Jo, epic här på honom. Du måste ha din render distance på 20 blocks minst. Ja, minst. Ja. Här är ju någonting. Det är ett hus. En stuga. Åh nej, jag hade en gaming mode på. Det är mycket mer grejer. Oh my god, det är ett hus. Ser ni det här, guys? Oh my god, guys. Cedar Grove Lounge. Fireworks ammo. Det är god stuff. Kan man... Åh, jag trodde nästan man kunde skjuta med. Eller jag måste testa det, Ah, shit. Man kolla tvn? Det är Bigfoot på tv. Nej, vi bara sitter och... Det var. På kassett. Oh my god. Det är en apa. Oh my god. Ja, det är det. Guys, you would not believe this. Där. Oh! Vi har ett kassaskåp här. Oh, det gillar jag. Sådana gillar jag. Ja. Ska vi gissa varje kombination? Ja, vänta, lyssna. Vad är det? Ja, det är ingenting. Inget som händer, eller? Nej. Trap, eller sätt. Vad gör det, vad händer? Wow, vad händer? Var det där i spelet, eller var den här grejen? Det, jag vet inte. Nej, det var den här grejen. Det var den här grejen. Vi lyssnar bara. Vi kan typ göra vad vi vill. Det är den där. Ja, jag vet inte vad det hjälper dig. Tryckte du på den? Ja. Nej, gör inte det. Vill du samma? Shit, jag hörde något. Jag säger kassaskåpet. Ja. Product placement, så Sony på den. Ja, det slutade. Den bara slutade, okej. Det var bara Bigfoot. Men inte såg du Sony? Ja, det stod Sony på den. Det gillar man ju alltid. Åh nej, vad nej! Ja, du går först, damerna först. Ska vi bara vänta här till dagen, typ? Det känns lite safe. Han kommer hit oss då. Jag tycker vi kan sätta en kamera här. Det tycker jag också, och sen så går vi in i huset. Det tycker jag låter bra. Ja, eller att vi sätter kameran. Om vi inte ser någon där. Nej, jag ser inte någon, jag ser något. Det är nog vatten, tror jag. Aha, tror det var någon bil eller något. Jag sätter kameran. Jag ska kolla med har du trap, night vision. Eller jag kan sätta trap, jag har en trap. Alltså, man ser inte super mycket med kameran, eller? Nej, jag vet. Man gör ju... Oh my god, vad händer? Oh my god! Oh shit, han är här! Spring! Vänta, jag måste kolla. Kom han hit? Jag går ut och fixar trappen. Nu har han bara kommit runt hörnet, oh my god, jag dör inte nu. Jag håller lite utkik för honom. Vad gör jag? Alltså, vi borde typ bara avsluta här. Kom in nu, gå inte in i trappen. Nej, som jag sa, vi borde bara vänta till dagen. Alltså. Ja. Det är lite för farligt att gå ut. Alltså egentligen, vi skulle kunna gå ut nu. Ska vi? Ja, för alltså, just vi for the memes. Ja. Vi kan gå söderut. Vi borde nog gå mot öst, men... Ja, ja jo, det borde vi. Vi går mot Bigfoot. Oh my god, vad är det där? Jag vet vad det är, men vad är det där? Jag tror ju... Skjut inte med pistol! Vad skulle jag skjuta med? Jävlar! Oh my god, han var där. Oh. Tar du köttet, eller? Oh shit. Ja. Bara benen kvar. Oh my god, vad händer? Vad händer? Jag vet inte. Oh my god, det är han. Oh, han är här! Han är freaking här! Aj! Ah! Hjälp! Vänta, vänta. Ah! Jag springer. Det är nog bäst. Vad är han? Stack han? Han är efter mig. Nej, jag nej, den. Definitivt. Jo, det är han där. Jag fick en träff, tror jag. Ah, sheesh. Okej, jag dör. Jag är 100% där. Vänta, jag healar. Mm.
Han är fast, han är fast! Han är fast! Han är fast! Han är fast! Han är alltid här! Röd! När Let's Play gick över snabbt av den. Well, this is nice. Ja, det är ganska nice. Tror du pistolen är snabbare? Nah. Jag gör typ ingen damage på. Mm. Men... Ja, tack så mycket för att ni kollat. Jag gör typ ingen damage på den här, eller? Nej. Nej, det finns ju explosives, men det har vi inget. Nej, jag tror inte det. Kan man sätta ut en trap, kanske? Jag ska sätta ut trap. Du, gör inte det. Kom, kom, rör sig. Ah, shit. Japp. Yep. Oh my god. Det sker sig. Är det Adrian? Nej! Öppna! Och han stack, Eller? Okej, okay, vi fick ner en del på honom dock. Ja. Alltså, vi hade typ inga mer mamman då. Vi har dock kniv. Shit. Vi har kniv. Vi försöker få honom här igen. Locka honom hit, liksom. För det är ju bra strats. Okej, okay, jag har inga flare gun shots dock. Mm. Vi vill gå mot honom. Ja, vi jagar honom. Åh, oh, fattar du hur långt det tar? Vi sköt han typ konstant i 2 minuter. Ja. Oh. Sheesh. Frågan är varför lite av HP:n är så här grå. Mm. Vet vi inte riktigt. Nej. Vi får se. Time to tell. Oh my god, vad hände? Det där var träd som föll. Oh, okej. Okay. Yeah. Ja. Just det. Tror du det var Bigfoot? Vi bara följer den här stigen, eller? Alltså, det här är inte lika läskigt som det borde vara. Det verkar som det är något uppe. Hiking, det är bara perfekt. Oj, nu är det dag. Oj, vad gör jag? Ja, vad gör du? Har jag ficklampan på? Kolla här. Oj, det står något. General Grant Tree. Grant Tree. Cedar Grove Lodge Lost Man Campground. Det kan vi ju gå till. Ja, jag tror vi var det. Vi borde nog investigate det här uppe dock först. För det här är Old Hunting Tower. Jag tyckte jag såg något här uppe. Ja, jag ser nog vad det borde uppe, vara. Ja, jag ser. Japp, här uppe. Upp! Stenar, okej. Okay. Han healar jättemycket. Det healar han? Japp. Nej. Det som är grått kan han heala upp. Det är min gissning. Nej. Det är inte 8-16 står det. Ja, han ser ingenting här. Okej, vi bara håll ett öga på numret 8-16. Är det pizza? Och hamburgare och banan? Okej. Det var det här då? Ska vi fortsätta eller du går dit? Ja, jag går dit. Är det här Big Tree? Ja, det är Big Tree. Finns det något där eller? Ja. Verkar det. Great Deku Tree. General Grand Tree. Height. 81 meters. Okej. Okay. Don't remember asking though. Det verkar inte som det fanns något här. Inget useful. Oh my. Ställ på bordet. Kommer det vad det. Han gör så här. Det är bara accepterande. Jag tror inte han kan ta som vi är på bordet. Jag sätter ut en kamera här. Det är en väg här, så jag tycker vi borde typ... Har du en trap? Gå hem. Jag har faktiskt en trap. Sätt en trap på stigen här. Sätt en trap precis här i mitten. Ja. Kan jag sätta den här? Har du kött? Sannoliken. Det är en väg. Det är lite sass. Vi borde inte gå mer söderut. Nej. Det kan ju finnas något här. Jag menar... Sure. Jag menar, vi kommer aldrig vara närmare än vad vi är just nu. Rick, alltså din running animation är så kul. Alltså, kolla min när jag har ingenting på mig, eller vad ska man säga. Oh shit, han går där borta! Han går där borta! Oh my god, han är inte... Oh my god! Det är han. Ser du? Du bara snackar. Vi snackar om hur du går och så kommer Bigfoot out of nowhere mot oss. Och så blir det väg när vi skjuter. Oh my god, jag sköt dig. Jag har ingen ammo. Har du ingen ammo? Jo, det har jag.
Ska vi jaga honom? Vi träffar honom inte ens. Han är 808. Oh shit, han är uppe där ju. Vad är han? Han kommer. Vad gör han? Nej, oh my god, det gör han. Han kommer. Single flare. Han kommer mot det. Okej, okay, han bara stack. Okej, okay, nu verkar han lite mer normal eller något. Vanligtvis brukar jag ju inte bli rädd för någonting. Ah, han har fastnat. Nej, skit. Nej. Ah. Ah. Det är typ det enda sättet att bita det här spelet. Om ja. Man är fast. Ja, ah, jag verkar inte som det är något mer. Vad händer? Okej, okay. Han springer mot dig. Du kan jag... vänta, va? Vad gör han? Varför är han fett weird egentligen? Jag vet inte. De hade gjort ny AI tydligen, men... Det är bra den här AI-en är. Oj, fireworks! Va? Jag har fyrverkerier. Okej. Okej, okay. Okay, vi går hit. Kom då. Ja, jag kommer. Jag går efter dig. Vi fick bort den hade healat i alla fall. Det verkar inte som det är något här. Nej. Vi... Oh shit, någonting hände med kameran. Jag ser det, ja. Nej, jag tror inte man kan se kameran. Och där är han igen. Ser du honom? Ja, där är han. Ja, där är han. Det är typ inte, jag träffar han inte. Det är inte värt att snipa typ för... Man nej, jag har ingen ammo. Jag, alltså om... Och nu kan du nog se min... Oh my god. Närvandring animation. Se, vad är på, jag går på stigen under här. Okej, okay, jag kommer mot dig. Jag tänker, ja precis, här är en... Something tower. Okej, okay, där springer han nu. Det känns som att Bigfoot är lite överallt. Och tjena, där är du. Ja, tjena. Jag springer efter honom här. Han är lite mer out, liksom, så här. Oh, ja, ingenting. Och han gick in i väggen nyss. Okay. Han gick, alltså, legit i väggen av världen. Hmm. Kom hit då, big butt. Oh, fick han? Nej, inte fick han. Nej, jag tror inte. Jo, du fick ner 695. Ja, men det var det en gång. Ja, okej. Senast jag såg, kolla min recording animation. Vad är det? Hur får du fram single player? Ja, oh, kött. Två och sen så rollar du med dig. Åh, björn! Hjälp, jag har ingen... Fyrverkerier, jag vet inte vad jag ska göra. Oh my god, jag dog. Jag tror också jag dog. Där dog du? Nej. Nej. Jag dör björnen och vargen. Hjälp. Och jag hugger. Jag har 11 HP. Jag hugger honom där. Jag har 10 HP. Hjälp mig. Jag har 12 HP. Jag tror inte jag kan. Jag kan ge dig ett first aid kit. Nu har jag inget själv, men ja, det är lugnt. Vänta, okej. Hey, nice. Okej, ja, jag kan... Du är i alla fall på fötterna. Ja. Får hoppas att vi inte freaking dör nu. Vi kommer inte dö. Okej, bara spring. Ja. Bara spring runt med stigen. Oh my god, jag tror jag har något. Okej, nu är det inte. Okej. Bara spring. Ja, det är något där borta, fast det kanske var där vi var. Village. Okej, village, det är allt vi behöver. Ja, men sluta! Nej! Spring, jag dör, spring! Hur får du fram signal flare? Två och sen så rollar du med musikeren. Q. Jaha. Q och sen så välj ditt vapen, alltså din singel. Jag tror inte jag har. Du vet den, din secondary, alltså den pistolen. Jaha. Och sen så rollar du med musen, alltså då man ska säga. Alltså, mouse wheel down. Jag tror inte jag har en sån. Oh my god, gissa var jag precis hittade. Vet inte. First aid kit, let's go. Ja, trevligt. Var? Jag kan ge till dig. Ja. För du hade 12 HP eller något då? Ja. hur ger man... Ah. Tryck E och sån. Jag ger lite sån här ammo till dig också. Mm-hmm. Det kan du nog bara öva. Oh, ja, det var den jag inte hade alls. Typ. Mm. Det måste kolla settings, hey. Controls. First aid kit, let's go. Kan jag snälla få lite ammo? Nej. Har du någon 12 gauge ammo? Ej, hey, jag hittade en rifle. Let's go. Let's go. It's me, Mario. Det är lite roligt att han säger det. Uh-oh. Oh my god. Han säger det varje gång man åker iväg med Odyssey. Det är lite nice. I Mario Odyssey. Mm-hmm. Ah. Nästa hus. Har vi kollat alla hus? Upp. Oh. Vad lät. Upp.
Det är någon som hugger ved. Eller? Är det bara jag som hör det? You can't take this item. Va? Var? Jaha, du har inte plats säkert. Jag ser what fortfarande inte var mean? Jag... Ja, oh, där kanske. What do you mean? Har du en flare gun extra? Oj, oops. Oh my god. Flare gun. Ja, jag tror inte jag har någon. Alltså, jag har ett flare gun, men... Okej, du har inte två. Baseball bat, okej. Okay. Vad händer? Oh, jag tror det var Bigfoot som lät, men det var... De där. Oh, first aid. Nej, det var ammo. Next house. Vad ska man säga? A 12 gauge, det behöver jag. Är det så här target här borta? Som man kan skjuta på? Jag vet inte varför man skulle vilja det, men... Nå. Okej, okay, jag är rädd. Jag är faktiskt rädd nu. Ja, det är tredje natten. Nej, tre. Mm. Ska vi grilla? Ja, ska vi avsluta nu? Nej, men jag tänker att jag bara delar upp avsnittet sen. Oh my god. Okej. Ja, det är helt stängt. Finns det något där inne? Jag tänker fönstret, men nej. Och shit, det ser ut som någon blivit mördad där inne, typ. Eller blodet. Jag förstår vad du menar. Du, nu är det väldigt, väldigt mörkt. Jag vill gå in i toaletten. Mm. Där kan inte bygga. Jag vill inte vara där. Varför då? Hur kan du inte vilja vara inne? Det är läskigt. Ska vi gå hitåt, eller? Ska vi gå typ in i huset? Ja, alltså vad ska vi göra i huset? Vi måste ju röra Bigfoot. Mm-hmm. Då, vi sätter en cam. Har du en cam? Jag har en cam. Jag har ingenting. Du får sätta ut trap och sånt om du har det. Kött har inte jag heller. Jag satt ut den. Yep. Hopp! Oh mamma. Jag är redo vapnen. Jajamän, full laddat. Hmm. Jag är redo night vision camera. Det här är en skalle. Är jag voice chat, hör du mig? Oh my god, snälla stäng av. Vänta, vad händer då? För jag hör dubbelt. Det. Håll ni V. Joe. Jag höll inte ner V. Då har inte jag ställt in voice chat. Alltså jag har inte ställt in det heller. Det är... Frågan är bara vad fryckt ut med den här settings. Ja, alltså jag har inte gjort någonting. Det är det som är grejen. Same. Oh! Oh shit! Oh, shit! Oh nej! Oh my god! Du blev trapped! Okej! Okay. Oh my god! Du blev... Okej! Okay. Du blev trapped! Ja. Inte, behöver du typ ett first aid kit eller något? Ja tack, 25 HP. Har du inget? Nope. Oh my god, det här var inte bra. Vi måste hålla utkik efter sådana. Oh shit, han är här! Oh my god, jag är död 100%. Jag behöver en freaking signal flare. Det är vad jag behöver. Kom då din stora bäst. Jag kommer dö också. Är du död? Oh, nej, jag har 9 HP. Jaha, nice, jag har 45. Ja. Lev i din luxury då. Jag kommer dö. 100%. Nej. Frågan är bara vad som händer efter det. Mm. Hitta first aid kit snabbt. Japp, yep. Här är en massa skyltar. Alltså jag förstår bara inte Bigfoot i... nej, vad hör jag? Ja, jag sticker hitåt. det är faktiskt rätt. Mm. Det känns som bra. Ja. Men alltså i förra, då kunde man ändå kontrollera honom. För då så fort man satt upp en signal flare så försvann han ju, men... Ja. Nu gör han inte det. Nej. Han har satt upp traps och skit. Det verkar lite coolare i trailern än vad det actually var. En till trap, jag dör. Oh my god. Alltså vad ska man ens göra åt det liksom? Jag är inte helt död, men...
Vad händer om vi... Vad händer om vi dör båda två? Alltså då är det kört. Ej, vad är en koja typ? En träkoja. Det är ju typ coolt. Abandoned the treehouse. Ammo med gusta, ja. Yeah. Snälla, ge mig... Oh, fuel! Fuel? Vänta, jag hos en konstig snowboard. Alltså, kan du... Dog! Ha? Dog du? Jag dog. Du dog? Vänta, nej, jag är spectator nu. Ah, yikes. Jag hittade ett mail här. Det står så här. I was unconscious for a while, but I'm feeling better, don't worry. While I was looking for you, Peter, I saw that Aunt Ruby was dead near the waterfall. What happened? I'm scared. Monica Chambers. Jag tror att Peter var han som vi såg innan. Ja, han med textmessage eller vad det var. Alltså jag känner så här, jag har hittat en bra träkoja här. Jag har en stol. Jag kan bo här ett tag. Settle down. Ja. Jag behöver inte dö, Bigfoot, jag bryr mig inte. Men vadå, du är död? Så, alltså, har du någon för... Oh my god. Oh my god. Upp. Okej. Jag känner så här. Så jag tror du kan reviva mig. Kan men inte, eller kanske. Kan jag loota dig? Åh, oh, nej. Åh. Oh. Det är ju bra i så fall. Sluta nu. Kan jag droppa ner här, tror du? Ser du? Nej. Okej, nej, nope, nope. Nej, det kan du verkligen inte. Ah, varför är jag... Hur dog du då? Ja, Bigfoot dödade mig sen. Så när man har under typ 15 HP eller någonting så ligger man där och blöder. Ah. Så man dör. Du hittar inget. Nej, jag har ingenting. Oh my god, är han bakom där? Nej, det var inte. Och du kan ju hålla koll på Bigfoot nu. Kan du se mig? Jag ser det på kartan att du är en dödskalle. Oh, oh, oh. Oh. Läskigt. Superlukas. Search. Kill trap, a flare gun, camera, drone, okay. Shotgun. Om du inte redan har den. Oh shit, han är där. Jag vet inte om han är där. Hur får jag fram shotgun, hallå? Samma som med flare gun. Alltså, fast det andra. Jag vet inte. Alltså, okej. Searcha med ett stick därifrån. Car battery? Car battery? Jag vet inte heller. Vänta lite, va? Oh, jag märkte inte så att jag hade det. Gå till närmaste bil. Typ. Ja, jag ska göra. Fanns det en bil där, eller? Nej. Det är nu du behöver säga find the four tires eller någonting. Ska du köra över Bigfoot? Det hade varit episkt. S-tier game. Jag tror att det ska sätta upp Bigfoot från 2 till 3 stjärnor på Backloggery. Ja, det får man ta och göra det. Ja, det är fortfarande bättre än nästa Skridolse. Alltså, hur funkar det med dig? Är du så här spectator som bara kan glida runt? Ja, jag bara ser dig i third person. Jag ser ingenting. Ja, kan du röra kameran? Ja. Men då kan du vara så här. Ja. Ingenting, jag borde typ quitta scenen, du kanske själv. Tror du han kan simma? Där lyser det. Det hade vi testat, det hade varit kul. Vänta, har inte vi gjort det med honom innan? Har inte han simmat med oss innan? Inte. Typ simmat efter oss och så har han haft samma swimming animation som kanske, oss. Kanske. Ett hus! Jag kommer ihåg något sånt. Snälla bil! Help? Oh my god. Oh wow. Jag tror jag är död. Jag ligger här. Nej, jag står upp. Eller? Ja. Alltså du måste hålla utkik i luften för dem. Nej, jag ligger ner. Nej. Och det där är weird. Du kan nog inte se det. Jag ska skicka en bild på det. Ja, jag kan lägga upp det på videon här. Inte har jag inte en... Nej, jag använder den kanske. F. Ja, F, det var... F, F. Det var ett bra försök. Men vi dog. Vi dog. Man dör väldigt långsamt.
6 HP just nu. Ja, det är väl bara vänta ut den här tiden. Vi kan prata om politik. Nej. Alltså, ja, vad ska man säga? Det var ju lite svårt med de här trapsen. Ja. Bara avsluta ditt lidande. Ja, jag, alltså, jag försöker. 3 HP. Ja. Alltså, vad är det för skitsystem? Varför tar du upp handen helt enkelt? Ja, 2 HP. Jag vet inte. Ja. Han tappar HP. Tänk om han dör snabbare än mig. Jag tror jag gick en trap. Mm. Frågan är, ja, jag menar, vi fick ändå hälften HP. Det är ju någonting. Men nu är jag död, 0 HP. Eller vänta, lever jag fast jag har 0 HP? Nu, dead. Aj, aj, aj. Fick du också dead, eller? Ja. Ser du också det? Hey, Bigfoot. Han äter oss. Nice. Gillar jag. Okej. Results. Survive dead. Shit. Hur är du? What? Varför är jag... Okej. Okay. Jag är levels. Står det. Okej. Du är det mest där. Yeah! Quit. Ja, det känns som det, va? Ja, så det blir inget mer med... Nej, jag tror vi är vi kommer tillbaka snart. Ja, eller så bara avslutar vi avsnittet. Otroligtvis Let's Play, vi får se. Ja. Ja, hej då! Hej då!